En julsaga. Det är julafton. Människors hjärtan är fulla med glädje. Men i Ebenezer Scrooges hem finns ingen glädje. Det är bara en annan arbetsdag. Han distraheras av sjungande barn och går till dörren och ropar: "Sluta sjunga! Jag måste arbeta och får ingenting gjort med det där hemska oväsendet." Senare samma natt somnar Scrooge, stolt över pengarna han tjänat under dagen. Plötsligt vaknar han och ser ett spöke framför sig. "Scrooge," säger spöket, "jag är gångna jular spöke och jag kommer ta med dig till ditt ursprung." Scrooge ser sig själv tillbaka i sin familjs hem när han var liten. Han ser sig själv ha roligt med sina bröder och föräldrar. Han kan fortfarande känna doften av brasan i öppna spisen. "Vi var väldigt fattiga då," säger Scrooge. "Nu är jag förmögen och har allt jag behöver." "Säger du det så," svarar spöket och försvinner. Senare samma natt kommer ett annat spöke. "Jag är nuvarande julens spöke, Scrooge." Han säger: "Kom med mig." Spöket tar med Scrooge till en grannes hem. "Jag tycker synd om herr Scrooge," säger grannen. "Han bor i det där stora huset alldeles ensam och ingen älskar honom." Alla håller med och de fortsätter med familjekalaset. "Ser du, Scrooge," säger spöket. "De här människorna är fattiga och ändå tycker de synd om dig. De har saker som inte kan köpas för pengar." Scrooge börjar tvivla på sitt liv och den nuvarande julens spöke försvinner. Ett ögonblick senare kommer ett annat spöke och tar med sig Scrooge till hans framtid. Scrooge ser en sjuk gammal man som ligger ensam i sin säng i ett kallt, mörkt hus. "Nej men, det är jag! Alldeles ensam på julafton, alldeles ensam, utan en själ i närheten." Då inser Scrooge: "Så här kan jag inte leva mitt liv." Han ångrar sitt beteende och Scrooge säger till framtida julars spöke: "Snälla, snälla ge mig en andra chans. Jag lovar att vara en bättre människa. Jag lovar att leva i sann julaanda." Plötsligt vaknar Scrooge. "Det här måste bara ha varit en dröm," tänker han. "Nej, det var sant." Han skyndar sig till fönstret och ropar högt: "God jul allihop! God jul!" Han höll vad han lovat och bjöd in alla sina grannar till ett stort kalas hemma hos sig. Och från och med den dagen var Scrooge en god man och förtjänade all kärlek omkring sig. Slut.